Hej, lite mer naprapat, Fredrik Jensen här, vi jobbar på Rygg och Idrottskliniken. Idag ska jag prata om ischias. Ischias är ett vitt begrepp, det betyder egentligen flera olika saker. Rent slarvmässigt så säger man allt som går från ryggen och ner i benet, säger man, du har fått ischias. Men det kan bero på många olika saker. Skulle vi vara här som på ryggraden, vi har ett diskbråck, på tryck eller en irritation av en nervrot. Det är anledningen att det kan stråla ner i benet. Det som man kallar för nervrotssyndrom. Och enligt i detta fall då nervrotssyndrom L3. Om du sitter längre ner så kallar man det L5. Om det är absolut längst ner. Men alla de här nerverna de går ut, då ska passera ner genom bäcknet. Vilket är ganska trångt och ganska rörligt. Det smarta sättet kroppen har gjort detta är att den buntar ihop alla de här nerverna till ett litet paket. Och så trycker man igenom den. Ungefär 15 cm sträcka så är det liksom ett litet runt band som är så här långt. Det är själva ischiasnerven. Den här nerven passerar bakom och i ungefär var fjärde till var femte människa är faktiskt igenom en muskel som heter piriformis. Musculus piriformis betyder den päronformade muskeln. Trycks den här muskeln ihop så kan den väldigt lätt att komprimera själva nerven. Komprimera betyder att den trycker på nerven. Och då kan man få en utstrålning ner i benet. Den här övningen ska visa dig hur man stretchar denna muskel. Kom och visa här på din vänstra sida. Jag sätter mig ut på en stol eller bänk ungefär så jag har 90 grader i knäleden och höftleden. Lägger benet på motsatt sida. Då foten är precis utanför benet och rätt nära knä. Jag sträcker upp mig. Får inte sitta som en säck så här. Den sträcker upp sig, håller in magen, bröstkorgen är fram, axlarna ner. Lägger mina händer utsidan av knät på vänster sida. Drar sedan knät mot höger axel. Jag känner att nu tar de ut och du stramar lite här. Behöver nödvändigtvis inte strama så mycket. Man bara känner att ja, här tar de ut med händerna. Då stannar jag där och håller kvar i detta läget. Härifrån pressar jag knät mot mina händer. Tillbaks ner mot golvet. Så att om inte jag håller kvar fixerat så skulle knät dra sig tillbaks ner så igen. Men jag håller kvar och bara pressar. Man har sett att 7 sekunder är ganska optimalt. Slappna av i detta läge utan att släppa efter varken händerna eller dra för hårt. Och sen drar jag lite till och håller samma läge igen ungefär i 7 sekunder. Kan repetera härifrån. Pressa emot igen. Nu pressar jag. Slappna av. Och så går jag lite till. Väldigt viktigt att du inte sitter som en påse. För jag kan dra ganska långt så här. Och det känns ingenting. Och det kommer på helt fel ställe. Sträck upp kroppen in med magen. Ta tag om knät. Och dra. Du kan repetera det här 2-5 gånger. Och flera gånger om dagen i början. Man behöver inte hela tiden stretcha så himla hårt. Utan man kan göra liksom lite hårt. Lite grann bara, lite hårdare igen, flera gånger per dag. Kommer hålla på ungefär 2 veckor. Efter 2 veckor kommer du känna att din ischias är antingen helt borta eller betydligt bättre. Efter det behöver du bara kontrollera någon gång då och då. Tack!